Hallå gott folk, denna kvällen, onsdag kväll, klockan är 21.18. Jag har fått ett, ska vi säga, ett sent brev som handlar då om det som hände med Uppdrag granskning igår. Det är en anonym person som har skrivit detta. Jag vet inte vad personen heter, det är bara att personen är anonym. Och det får man vara i mitt program. Och det är helt okej. Okay. Rubriken låter som så här. Bästa Hasse. Tack. Det gäller att hålla igång ilskan. UG. Uppdrag granskning alltså. Vilket fantastiskt jobb de har gjort för att hjälpa och stötta Therese Andersson och hennes bedårande föräldrar. Man slutar aldrig att förvånas över vilka sadister som jobbar på kommuner i egen regi. Det som du utsatte Therese för är värre än tortyr. Jag trodde inte i mitt stilla sinne att vi i Sverige hade tortyrkammare med understöd av svenska byråkrater och dess myndigheter. Att hålla en människa i ensamhet utan kontakt med sina föräldrar eller vänner. Och utan telefon på köpet. Hur är detta möjligt? Inte ens i fängelserna med brottslingar skulle detta på förekomma. Nej, det tror inte jag heller. Det finns en rättsröta som har fått gro. Och det finns även människor som tar dessa jobb och utsätter människor för övergrepp. Vi ska inte ha sådana oduglingar som ska arbeta med människor. De ska inte få sådana möjligheter att ha ett jobb för att kränka andra. En hel familj och deras vänner som utsatts för detta är inget annat än brottsligt. Hur är man puntad i huvudet, känslokalla monster? Skulle de själva vilja ha detta liv? Skulle de ens tänka tanken att utsätta kungahuset för samma tortyr som Therese? Knappast. Kristersson var ute med att bedöma det som hände idag i riksdagen då utrikesministern fick tomater och vitlök kastade på sig. Otroligt dåligt. Han tyckte nu att detta ska man verkligen ta tag i med kraft. Om möjligt så kan han med samma kraft fördöma det som Therese Andersson har blivit utsatt för. Men det är väl för mycket begärt. Krafttag skulle också tas mot bengalbränningar under fotbollsmatcher. Man skulle titta i varje väska och det skulle inspekteras innan man släppte in publiken på arenorna. Dessa krafttag lyser med sin frånvaro, för nu är det ju verkligen fullt upp med brinnande bengaler högt och lågt. Så hur ska vi nu tolka Kristerssons krafttag? Finns det man köpa i affären? Skulle gärna vilja se vad han menar. Men det, se vad han menar, det vore ett steg fram under tystnaden som annars råder inom politiken. Kan utrikesministern få hjälp så borde väl även Therese Andersson få hjälp. Olika, men ändå olika. Övergrepp som övergrepp, skyldiga ska straffas och det ska inte gå några mer utrikesminister. Vi ska inte gå på några mer utredningar. Människor ska inte hanteras som sopor. Och finns det lagar som skyddar den enskilda människan ska denna användas. Hur många liknande fall finns i Sverige som rullar runt i kommunerna? Hur många människor lider och hur många har gett upp? Vi borde vara befriade från överförmynderi. Men det sitter dessvärre i vår egen riksdag där lagar och paragrafer bestäms. Men det tar inte människors liv på allvar. Men när det drabbar dem själva, då blir det tandagnissel. Och det borde även gälla alla att andra också blir tagna på yttersta allvar och respekt. Annars är vi riktigt illa ute. Nu vill jag se Therese på att träffa sina föräldrar igen. Det är en av hennes rättigheter och den ska ingen tar ifrån varken henne eller någon annan i Sverige. Vi är väl för fan tänkande människor. Hasse, detta var min åsikt. Och nu får detta så kallade rättsväsendet se om sitt hus. Nu har det gått för långt.
Och det ska vi inte acceptera. Vill du ta upp det i ditt program? Så att tack på förhand. Kram. Ja, tack själv, kära skribent. Det var inga ord och visor här, utan, och det är ju som du stämmer, säger. Jag var galen igår när jag tittade på det här, alltså med Uppdrag granskning och det. Fy fan vad arg jag var, och ledsen. Hur kan det sitta en sån jävla subba som sitter där uppe i Örnsköldsvik, eller hon sitter där i det här produktet, Opio tror det heter, med Opio-företaget, som hon är förmyndare, Lena heter hon. Sök upp den jävla suggan och häng ut henne på nätet. Och alla de andra också, myndighetscheferna som inte vill medverka på grund av sekretess och det ena med det andra. De gömmer sig som jävla barnungar eller strutsar med huvudet i sanden. De vågar inte stå för sina handlingar och visa sig, förklara. Nej, då gömmer man sig bakom sekretess och det ena med det femte. Fy fan, säger jag, våra jävla suggor. Va? Och det är synd om suggorna, för suggorna är fina djur. Ja, det kan man inte säga om de här jävla packet. Men det var det, mina vänner. Nu får ni ha en trevlig natt. Sov gott när det blir dags. Och händerna på täcket, det vet ni. Jajamän. Ha det så gott. Kingeling från Sjöripen i Jönsjöripen.